God morgon hörni. Alltså, för det första, wow. Tänk att allting för partitempen är publicerat. Ni som har missat det, alltså jag tror att intervjun med statsministern Magdalena Andersson är det bästa jag någonsin har gjort på YouTube. Förstår ni den känslan? Wow, wow. Det firar med min kaffe till så här. Men alltså jag känner bara att så här, just nu livet bara dansar fram. Livet är otroligt att få leva. Jag har haft en sån deppig period. Den är så över. Livet börjar exakt nu. Det kan ju ha att göra med att det är typ 20 grader sol ute. Och att jag känner så här, jag har så mycket kul som händer i livet. Men å andra sidan så här, man bestämmer ju själv om man har kul saker i livet att göra eller inte. Livet är ju aldrig bara tråkigt. Det är bara ens egna tankesätt som kan vara lite sådär ibland. Men vet ni vad det är för dag idag? Det är inte den här dagen idag, men när ni tittar så är det alltså mors dag. Så jag bestämt att vi ska fira mors dag idag. Vad händer? Ja! Vet du vad det är för dag idag? Mors dag. Vad får man göra då? Då måste man ta hand om sin mamma. Eller göra någonting fint. Exakt. Vad tänker du? Jag pysslar någonting fint, mamma, till dig. Ja, då blir jag jätteglad. Okej. Okay. Ska du göra det nu? Ja. Okej. Okay. Alltså är det någon som gillar högtider mer än vad jag gör, då är det den där lilla killen. Ska jag pyssla något till dig? Man bara, ja tack. Mamma, presenten är klar. Får se. Wow. Nej men gud så fin. Tack Arnold. Får jag den? Ja. Den ska jag sätta upp någonstans på kontoret. Med alla dina andra fina teckningar. Det ser ut som en glass med glitter. Nej, det är inte bara. Nej, det är en diamant. Jag har ritat allt. Det är superduper fint, Arnold. Och klistra. Otroligt fint. Och klistra. Tack, Arnold. Wow. Ska vi inte sätta den här? Jo, det gör vi. Det här med din tanke som räknas, det får liksom en större mening när man får barn. Och det sjuka är att tanken räknas. Jag skulle kunna hålla upp bara en post-it-lapp och jag hade bara... Wow, det finaste jag sett. Jag tänker att eftersom att det här filmen är en hyllning till oss mammor. En hyllning till mig själv då. Nej men jag tänker att jag liksom ska försöka komma på de bra och dåliga sakerna som jag har gjort i mitt föräldraskap. Alltså det var ingen plan att skilja sig om jag börjar där. Och den här. Och den. Arne, nu måste du låta honom måla tror jag. Om det är en person i världen som ställer mig frågan vad jag gör, då är det den här lille. Alltså han som står upp och målar, han har varit här i 3 dagar. De har liksom blivit bästisar, det är ju så gulligt så. Ja, mamma livet hörni. Viktigast och svårast av allt, komma i tid. Från dag 1 till för alltid tror jag. Yes. Är alla med? Jag ska köra. Nu kör vi. Vad gör vi? Nu kör vi. Tack för peppen. Vilket väder är på mors dag, va? Ja, nu sa ju jag här då att det var mors dag, fast det inte är mors dag. Så det kan ju bli problematiskt när jag hämtar och han säger att jag har lurat honom. Men grejen är att så här, det finns ju fler mors dag i världen. Så det löser sig ju säkerligen. Plus att så här, som influencerbarn så är det ju lite andra regler. Vi firar ju liksom jul 2 veckor tidigt, firar midsommar tidigt. Allt sker liksom typ 2 veckor tidigt för att mamma filmar mycket. Alltså vi pyntar 2 veckor för tidigt till alla högtider. Men det gör ju också allting lite festligare. Men det här är också något som jag ser som ett, kan bli ett orosmoment i framtiden. Tänk alla de här influencerbarnen som växer upp nu. Som så här, de får bud till dörren. Alltså hemma hos mig fick man inga presenter minsann knappt på sin födelsedag. Och det tyckte jag var en bra uppväxt. Men alltså att det står paket utanför ens dörr flera gånger i veckan är inte ett, det är inte bra alltså. Speciellt inte liksom när det står saker till Arnold. Men jag försöker alltid gömma allting. Men hur som helst, det här med att fira högtiden lite tidigare, det är också nästa grej. Barnet till en influencer. Bagarens barn. Jag och Jakob pratar mycket om det här för att liksom försöka lösa situationen. Alltså så bra som möjligt. För att han är ju redan ett ensam barn. Har varannan vecka. Och han är influencerunge. Men det ska nog bli bra människa av honom också. Alltså som det ser ut just nu så är han ju toppen. Utgångspunkten är ju 10 av 10. Men vadå, jag tänker så här, alla föräldrar är ju oroliga för olika saker. Min oro är att han ska bli alldeles för bortskämd. Vet ni vad jag har beställt? Lovisa Borgo och Bianca har ju släppt ett smyckesmärke som heter Anywho. Any. Och alltså för första så älskar jag tjejer som tar för sig och vågar följa sina drömmar. Och där har vi 2 som har gjort det. Men för det andra så älskar jag bokstäver. Det är någonting jag anhåller gemensamt. Men så det här är en liten morsdagspresent till mig själv. Jag köpte alltså ett M från Annie och jag tycker att den skickades en väldigt fin liten ask också. Så nu är det upp till bevis, nu får vi se om det är lika fint som på bild. Alltså man ska ju faktiskt liksom ge sig själv en liten present. Kolla. Nej men det här är så fint. Det är så gulligt. Wow. Ser ni?
Jag tänkte först här, ska jag köpa ett A? Gud, världens största geting. Jag ska vända kameran snart så får ni se. Det är ju någonting otroligt gulligt att ha ett halsband som man liksom har som ett go-to halsband som man alltid har på sig. Jag älskar ju verkligen Kaja, så jag tänker att om Bianca väl har släppt någonting nytt så kommer jag säkert tycka det är lika nice. Hur gulligt. Det var min mors dagpresent till mig själv. Kolla här i getingen. Herregud så stor den är. Kolla här då. Här har vi ett typiskt bud. Det här är Leo. Alltså lejonet i Leos lekland. Hej Margot. Det här är ju liksom inte bra för Arnold att få hem. Det är ju bra men det är inte jättebra. Det här får liksom inte bli normalt. Att han tror att det kommer hem presenter och kort och grejer med Leos lekland. Men gud, han fått en stegräknare. Det var ju sjukt. Det står ju faktiskt Hej Margot på den. Ni fattar. Alla mamma och pappa kommer gå på nitlottar. Vad du säger att man liksom, mitt största filier, det var ju garanterat liksom att jag och Jakob gick isär. Jag trodde att hela världen skulle gå under ifall att vi inte bodde ihop. Fastän vi visste att så här, vi ska inte vara ihop, så kändes det som att vi gjorde någonting dåligt för Arnold. Men liksom med facit i hand så är det ju det bästa beslutet vi någonsin har tagit. Jag är ju uppvuxen i en familj där man kanske borde ha gått isär lite tidigare. Man märker sånt. Barn är inte dumma. Barn märker energier. Jag får väldigt många meddelanden utav mammor, främst mammor, som känner så här att de vill lämna liksom. Men att det är svårt både av ekonomiska skäl och att så här, de får dåligt samvete. Och till er vill jag säga att om en mamma mår bra så mår barnet bra. Allt löser sig. Allt blir som det ska. Visdomsord. Jag ska försöka jobba lite och så ses vi snart. Så jag tänker att vi ska ha en otrolig dag. Så jag tar med mig skateboarden, paddeldack, Gucci-hatt. Sen är vi klara. Så nu är det bara att dra. Det kan bli så att jag slår igen mig innan vi ens hinner till bilen. Men vi drar. 1, 2, 3. Tada! Var kom du ifrån? Jag gick ut själv. Ja, exakt, du bara dök upp här. Som trolleri. Nu ska vi fortsätta fira mors dag. Bästa dagen på året. Oj, en människa är uppe där uppe. På biblioteket. Jo, jag ser. De kanske bygger. Där är han uppe. Men nu drar vi till Ellery Beach House. Ja. Vi ska spela paddel, och vad kan man mer? Bada. Och vad mer? Äta. Vi kan se. Vi kan se vad man gör där. Jag måste. Nej. Ja, det viktigaste är att man vågar. Den dörr öppen så är det. Jag var inte rädd, jag vågar. Ja, det är bra nå. Tack. Mamma, jag vill inte åka där. I världen va? Tyvärr var paddelbanorna dubbelbokade, men... Mamma, jag vill hoppa! Det är... Vill du hoppa studsmatta? Ja, alltså, man hoppa med skor? Jag tror inte att det är en allmän studsmatta, men... Ja. Nej, men så här, det är alltså på riktigt 21 grader, så jag känner lite liksom att vi kan bada, kanske. Ja, du är smart. Det får jag faktiskt ge dig. De har din favoritklass med godis i. Vill du ha en sån? Hej mamma! Hej mamma! Konnichiwa! Konnichiwa! Så borta bra men hemma bäst. Alltså kommer ni ihåg min förra lägenhet? Då bodde jag ju på bottenplan utan balkong. Så var jag såhär, men behöver man verkligen balkong? Alltså nu känner jag bara så här, solen skiner. Det blev inte riktigt som vi tänkte där ute. Han ville hem. Men jag har ju liksom en terrass. Alltså jag kommer inte behöva gå blek den här sommaren. För att jag kan liksom bara, jag kan bara sätta mig här igen. Och njuta. Innan vi går upp och soldyrkar så tänkte jag faktiskt visa er några apps
absoluta favoriter från Stronger Supplement. Med koden Margaux så får ni 20% rabatt. Och de har ju bland annat släppt det här sättet. Alltså ni är redan så många som har frågat mig, var kommer sättet ifrån? Det kommer alltså från Stronger. Det är så otippat, men jag är jätteglad för att de har kört lite annat fokus än bara träning. Och ni kommer få se lite bikinis här nu också. Så koden Margaux, 20% rabatt. Allt ligger länkat ner i beskrivningen. Den här tror jag kommer ta slut innan man ens kan blinka, för att den är så jäkla snygg. Pass på. Jag älskar ju att surfa, springa ut med Anna på stranden. Och då har verkligen Stronger perfekta badkläder. Här kommer först ut. Det här blir ju lite som liksom en blandning mellan en sporttopp. Den går absolut lika bra att träna i, men det är faktiskt en bikini överdel. Och den har skitsnygga trosor till också. Men jag tycker bara det här är så snyggt. Här har ni liksom det perfekta kit. Som sagt, det här sitter som en smäck. Och för alla som har lite fylligare byst eller liksom känner att saker kan åka ut överallt, så är det här perfekt. Här måste jag säga att den här kvaliteten är otrolig. Det här är ett perfekt sätt för alla er som kanske vill yoga i någonting skönt. Ni kanske bara vill mysa runt hemma eller liksom slänga på sig efter stranden. Den är skitsnygg också liksom till, alltså man kan mixa och matcha lite grann. Men den här är verkligen så himla skön. Jag tycker att man får en väldigt nice silhuett i den här och man känner sig väldigt bekväm. Perfekt för att ni ska gå till stranden i sommar och käka lite glass. Ni vet att jag älskar färger, mönster, allt som är lite härligt och glatt. Här har vi kittet. Alltså, det här livar ju upp hela sommaren. Så det är alltså 20% på hur mycket som helst. Det är inte bara träningskläder. Det är träningskläder, myskläder, chillkläder, badkläder. You name it. För alla tillfällen nu när ni ska ut i skogen, kampa, träna. Det finns någonting för allt. Så ner på länken här och kolla in Stronger. Nu kommer jag faktiskt lägga mig uppe på balkongen i min nya absoluta favoritbaddräkt, som såklart också är från Stronger. 20% med koden Margaux. Alltså förlåt, men den här blir man ju så glad av. Och hörni, jag tänkte att vi ska göra något jättebusigt nu. Jag har ju fått tipset om att ringa eller träffa en spådam väldigt, väldigt länge. Så jag tänker att vi ska göra det nu. Vi ska liksom bena ut hur mitt liv kommer se ut framöver. Nu när livet ändå känns så bra, då tycker jag att det kan vara värt att ringa en spådam. Sierska.se, spådam.se, magiccircle.se. Det är ändå någon som ska liksom berätta för mig om hela min framtid. Jag ringer bara. Hej, hej! Är det Katrin? Nej, nu har du kommit till växeln. Ja, till växeln. Det är jag som kopplar dig vidare till den du vill prata med. Ja, okej. Vem var det du ville prata med? Ja, jag ville prata med... Ja, men jag kan prata med Gunhild. Ja, Gunnar är jätteduktig. Då tar vi Gunhild. Hallå, hallå, är det Gunhild? Hej Gunhild! Hallå, vad lutar du på idag? Ja, jag skulle vilja veta om jag kommer få några fler barn. Flera barn? Jag har egentligen inte helt lyst till att svara på det. Men vad är namnet ditt och hur gammal är du? Jag är 31 och heter Margaux. Cool. Så att hon inte måste svara på det. 31 år, och hur många barn har du framför? Ett barn. Vi måste göra detta lite enkelt, för jag har inte lov till att fråga men svara på sådana väldigt allvarliga frågor. Okay. Men har du ett barn eller har du en man? Är det samma mannen som du har till detta första barnet? Nej. Nej, vi är inte ihop. Så jag vill väl också veta kanske om jag kommer hitta någon man. Hur gammal är detta barnet du har nu då? 5. 5 år, ja. Margaux, ska vi se här vad jag får upp här. Har du den där pappan till barnet, har han barnet någon gång? Ja, varannan vecka. Förstår. Då har du möjligheter till att gå ut och finna dig ett annat människa. Jag ser först på det. Ja. Ja då. Är du i jobb idag? Ja. Ja, jag ser du jobbar mycket. Du är flink och flittig. Men det kommer också något nytt upp på jobbet. Nya färdigheter. Något du ska börja med. Något som är lite nytt här. Då vi ser här. Jag får också kärlek för juli. Oh. Juli. Vad ska du på Santa midsommarafton? Vad ska du då? Oj, jag vet faktiskt inte än. Men är det då det händer? Nej. Jag ser att det är runt på midsommar, så är det runt i dagarna här. Så är det, kommer du i slags med en varm, lätt och god, lojal person. Oh. Jag som är munter och vill väl. Han håller på med en liten ekonomisk bedrift och goda nyheter.
han har kanske sitt eget firma eller har något där väldigt goda nyheter. Ja, oh, vad kul. Jag säger också att detta blir en förnöjelse och en gevinst för dig att träffa denna mannen. Aha. Och en lättnad. Ska vi se här. Jag får också upp en liten resa på er två. Nu kommer jag in. Denna mannen, du måste ut för att träffa honom. Han är ute, så jag går därför tänker jag midsommarafton. Okay. Ett önske vill gå i uppfylland. Oj. Då tänker jag, hvis största önske är att få ett nytt barn, så ser det ut som du vill lyckas där. Nu tar jag min pendel och pendlar på. Kommer Marsjö till att möta denna mannen i sommar? Ja då, den går på ja med en gång. Oj, oj, oj. Kommer Marsjö till att få ett barn till? Min pendel säger ja på ett barn till. Vad bra, det var ju skönt. Och är det en gammal kille som kommer dyka upp, eller är det något nytt liksom? Nej, det är helt nytt. Ett nytt förhållande står det här. Det är en helt ny man. Han är så glad. För det är glädje runt dig. Och du älskar han för det där här. Amen. Och han är, du kan lita på honom. Det är en lojalitet. Han är en mycket god person med det här. Ser du som han har... Utifrån det jag ser så har han väldigt mycket på plats i sitt liv. Det viktigaste nu är att du träffar denna killen. Och jag tror att du träffar honom i sommar 2022. Och att det är, du måste ut för att möta honom. Ja. Han kommer nog detta barnet, kan jag tänka mig. Ja, okej. Okay. Men kommer det komma fort, tror du, ett barn till? Ja, det tror jag. Okej, okay. Wow. Och jag tror du får en jente nu. En nydelig tjej. Oj, vad mysigt. Ja, kanske det blir 2 också. Jag ser att kanske det blir ända ett barn. Här är det mycket som sker på det nu. Oj, vad kul. Det är positiva ting. Jag ser du önskar detta. Och när man önskar ting så måste man gå för att få det. Ja, då, vet du vad? Då ska jag göra planer för midsommar nu. Tack så jättemycket. Jag önskar dig all lycka till. Kram, hej. Sa jag kram? Jag sa kram. Men alltså, va? Okej, om jag bara är glad och lycklig så kommer jag ha mannen i mitt liv om en månad. Det är fan otroligt. Bara det gör ju mig jätteglad. Okej, men vad sa hon? Helgerna runt midsommar? Frågan är, alltså det enda jag inte är säker på. Är det en man jag har träffat tidigare eller inte? Varför frågade du inte det? Jag satt här och funderade. Jo, men jag sa ju det innan. Nej, men det sa jag att det inte var. Eller det var ingen jag har varit tillsammans med. Men är det någon du har träffat, undrade jag. Ja, men fan. Ja, men det får vi se. Så här är det. Jag har ju Arnold på midsommar. Men helgen efter det, då är jag i Almedalen. Kan det vara där jag träffar mannen i mitt liv? Kan det vara så? Enkelt. Gött. Jag länkas på damen här nere också. Hon var ju kanon. Med de här positiva orden så känner jag bara att jag ska bli tvåbarnsmamma och jag ska få en jente. Kämpegött. Skål.